unga med funktionsnedsättning. Så ska fler få jobb. Jag ska hälla i mjöl i denna grytan för vi ska göra bröd till soppan imorgon. Vi skrev en bok när vi var lite vad man vill göra när man blir stor. Då stod det, vad heter det, att jag vill bli kock. Jag drömmen om att jobba med mat har funnits där länge. Linnea pluggade hotell, restaurang och bageri på anpassad gymnasieskola i Gislaved. Under sin utbildning gjorde hon praktik i samma skolkök som hon nu jobbar i. Men att hon skulle få en anställning var inte självklart. Vad sa du, hur länge gjorde du praktiken? Cirka 2 år. Och sen fick du jobb? Först så sa de att jag inte fick det, men sen så sa de att jag fick det. Jag blev så... När de sa att jag inte fick det blev jag så ledsen. Men sen så blev jag superglad när de sa att jag fick det. Personer med funktionsnedsättning löper större risk att hamna utanför arbetsmarknaden. Nästan varannan person med en funktionsnedsättning är arbetslös. Och utan insatser från samhället riskerar många att hamna i långtidsarbetslöshet. I samhället behöver vi all den kompetens som finns. Och här är personer med funktionsnedsättning en resurs som vi inte tar tillvara. Vi finns alla på samma arbetsmarknad. Vi har olika förutsättningar. Men för att Sverige ska lyckas så behöver vi också se till att vi omhändertar all den kompetens som finns. Förutom att det är en stor förlust för samhället att inte ta vara på all den kompetens som finns, är konsekvenserna för den enskilda individen desto större. Ja, men risken är ju att de blir hemmasittare helt enkelt, de kommer inte ut. De blir sittare framför en dator, framför en tv. De hamnar i psykiatrin med katastrofala följder många gånger. Mats Hammarlund jobbar som praktiksamordnare på samma gymnasium som Linnea gick. Och han jobbar även med projektet Samstart som idag finns i cirka 144 kommuner. Projektet ägs av Arbetsförmedlingen och syftet är att skapa en smidig övergång från skola till arbete för unga med funktionsnedsättning. Och tack vare projektet kunde Mats fortsätta stötta Linnea efter skolslut. Det kommer att kosta samhället ännu mer pengar givetvis än om vi får ut dem i någon form av arbete. Både för individens skull som mår bra av att komma ut i arbete och ja, för hela samhället i stort så är det ju otroligt viktigt att de får vara viktiga, de också. De är lätt att glömma bort, den här gruppen. Och projektet har varit framgångsrikt. Här i Gislaved ser man redan att de elever som ingår i Samstart och tar studenten till sommaren har fått någon form av anställning. Vad är det bästa med ditt jobb? Att de alltid är hos en. Jobbarkompisarna, att de stöttar en när det behövs och de alltid är så snälla.